skriver boken här. Då ska vi se här. Nej, du ska söka. Du kan kolla med Lunde där borta i kontoret om han vet. Hej då. Går det bra, Torsten? Ja! Du, lilla flickan, har du sett den här fantastiska hajen? Det är så att den här hajen, den är faktiskt gjord av Åtagrundatalet. Den är mycket turist. Den är gjort av Andreas Norskjärn. Ja, jag lovar. Det är en väldigt fin haj. Men här då, vad har du på? Ganska ful är den, men den funkar. Ja, ja. Hon håller på att leta en bok och så kommer du fram och stör. Ja, men jag skulle säga den här hajen. Men herregud, du ska väl inte göra det. Men du, ta den här jävla hajen. Sen kan du gå och skita ner den här. Fattar du? Har du sett en gyllene i boken? Jag har inte Ursäkta mig, här var den gyllene. Mamma hemma. Sen tar den och sen kan du... Ja, jo. Ja.